fast förtöjda husbåtarna i Västerhamnen i Malmö som har vänt. Mm. Vad hände det? Det hände strax efter klockan 8 ikväll. Mm. Och hur har insats gått till efter det? Vi har haft väldigt mycket resurser på plats. Det var ett stort antal människor på båten. Mm. Man har haft en fest på båten. Mm. Det var människor i vattnet och som behövde evakueras. Mm. Vi har hjälpt till med evakuering och vi har också haft ett antal dykare på plats som har sökt igenom i båten och kring båten. Mm. Har ni hittat något? Vi har inte hittat, det är ingen som saknas. Det är ingen som saknar någon heller av dem. Vi hade ett stort antal som inte var skadade. Ja, jag förstår nog att det är 42 som vi har samlat på en buss. Kraftig diskussion med. De flesta av dem behövde inte gå igen. Men de som behövde hjälp, hur många har det varit? Det är 4 stycken patienter som vi har kört härifrån med ambulans. Men i nuläget är det alltså 42 personer som är registrerade? 42 personer är registrerade av polisen. Och vad jag förstått är det 4 stycken som har blivit införda på sjukhus. Varav en då kan man beteckna som allvarligt skadad i nuläget. Och vi uppmanar ju alla som har varit på båten, som inte har varit i kontakt med polisen, att ta kontakt med polisen via 114 14.